Och här är givetvis regissören Fredrik Garten med mig. Jag jobbar ju på Filminstitutet tidigare på utlandsavdelningen och har följt den här processen lite på håll med när du kommer. Det här är ju då en fortsättning på din tidigare dokumentärfilm Bananas. Och jag har hört liksom vad som har hänt, men när jag såg den här filmen, då insåg jag vidden av vilken hård och lång kamp du har tvingats föra. Vad har gjort att du har orkat? Ja, varför orkar man? Det är en ganska djup fråga. Jag vet faktiskt inte. Jag tror att om man har gjort en film så vill man ju visa den. Och om någon säger att du får inte lov att visa den, så tänker man, shit, vi måste ju visa den här filmen. Vi har ju massor av människor som har, dels har vi finansierat oss och tv-bolag som har köpt filmen. Det är klart vi måste visa filmen. Så om någon målar in dig i ett hörn så måste du slå dig själv ut. Det är liksom inte så mycket att välja på, tror jag. Filmen handlar ju då om reaktionerna på din tidigare film Bananas. Och du har visat den här filmen tidigare, bland annat på världens största dokumentärfilmsfestival IDFA i Amsterdam i november. Hur har reaktionerna varit kring den här efter att den visades? Ja, det var faktiskt helt fantastiska reaktioner. Filmen var klar typ 2 dagar före IDFA, så jag var väldigt oförberedd. Men filmen fungerade väldigt bra och folk började skratta väldigt tidigt. För det finns ju någon sorts absurd humor också i hur de här stora klumpiga männen på ett gigantiskt bolag, hur de klampar fram. Det är väldigt vulgärt och det är obehagligt, men det är också helt absurt. Mm. Så någonstans bakom allt det här jobbiga så finns det också en väldigt bra historia. Och det är inte den historien jag vill berätta. Mm. Men du har inte blivit serverad någon season det sist på nytt? Nej, det har jag inte än så länge. Nu åker jag till Sundance imorgon, så att nu ska vi ju visa filmen på amerikansk mark för första gången här på fredag. Så det ska bli spännande. Lycka till med det. Du har en... nu menar jag inte alls att låta ironisk om du tyckte det. Jag menar det från hjärtat, Fredrik. Du har en kampanj igång på folkfinansieringssajten Kickstarter, som alltså är en hemsida där man kan samla ihop pengar från privatpersoner över hela världen för att göra någonting specifikt. Och igår när jag kollade hade 120 personer stött din kampanj med $4,833. Och målet är att samla in $15,000 inom 55 dagar kvar. Vad går den här kampanjen ut på? Alltså, vad är det du vill ha in pengar till? Alltså, som filmare behöver man ju pengar och det pratas väldigt mycket om det sunkiga svenska filmklimatet. Och det kan jag verkligen bevittna att det är... Alltså den här filmen är gravt underfinansierad. Så det är otroligt tufft. Va? Och då sitter man då i Malmö och har Köpenhamn på andra sidan. När minsta film har ett par miljoner till i sin budget. Så måste man måste gå på alla håll för att få ihop det. Vi har fokuserat den här kampanjen mot USA-distributionen. Men vi behöver ju pengar till att gå vidare naturligtvis. Mm. Men på 4 dagar så är det nu över $5,000. Mm. Så det finns ett enormt stöd för det vi håller på med det, och det är otroligt kickande. Så det finns en sorts emotionell feedback i det också, att folk liksom säger yes, kämpa på, då orkar man lite till. Så det är också öppet för alla här, kan man bara gå in och så skickar man en slant. Och de som redan har gjort det tackar jag redan, det är fantastiskt fint. Du nämnde ju att filmen ska visas i Sundance, du åker dit på filmfestivalen i morgon. Och sen har den premiär i Sverige 24 februari och du hör till en av dem som själv distribuerar som produktionsbolag. Hur ser planen ut? Alltså, först till det här med självdistribution. Det är ju så att de affärsmodeller som de svenska distributörerna har idag passar inte längre svensk dokumentärfilm. De flesta, alltså Nonstop som gav ut 5 dokumentärer i höstas, har inga svenska. Och det beror ju på att de köper då de nordiska tv-rättigheterna och alla DVD-rättigheter. Vi har redan sålt av vissa rättigheter som producenter. Så det finns alltså ingen som riktigt vill investera i våra filmer. Ovanpå det, om någon skulle ta det, så är risken att de inte får så mycket kärlek. Så vi har kommit fram till att den största kärleken kan vi själv ge och den största energin kan vi också själv ge till våra filmer. Så vi kommer att öppna på biografer över hela landet. Alltså verkligen från Umeå i norr till Ystad i söder. Det är mycket fokus biobiografer, det är fokus hus och parker. Målet är att det här ska bli den största dokumentärfilmslanseringen i Sverige i modern tid. Och det är ju kanske kaxigt och man kanske inte lyckas, men det är själva målet. På själva skottdagen den 29 februari, alltså bara några dagar efter premiären, så kommer vi ha en livesändning från en biograf i Malmö till förhoppningsvis 50 eller fler biografer runt om i hela landet.
i samarbete med Folkets Hus och Parker. Alltså alla de här som kan ta emot operascenningarna, de biograferna kommer kunna ta emot det här. Och då kommer ni att ha någon Q&A efteråt. Då visar man filmen och så kan man smsa frågor direkt och så får man vara med i det här samtalet. Men det kommer handla väldigt mycket om yttrandefrihet och mediamakt och sånt som kanske är viktigt att vara med i. Okej, 29 februari i Malmö. Tack så mycket, Fredrik. Tack så mycket.